Gislov är ett trevligt ställe för pensionärer. Jag kom till Gummis verkstad första dagen. Det var bara tala om vad jag hette och så var snäll och foglig. Och sen fick jag börja arbeta. Så var det på den tiden. Och så därför tycker jag var bättre förr. Alla var med i facket och var ni och äta. Just det. Det var ju bra. Så var det. Men en gång i tiden träffades vi på ett annat ställe. Gislevs Gummi. Luta dig tillbaka och lyssna på en gammal berättelse som vi aldrig kommer att glömma. Vår berättelse börjar långt in i de djupa skogarna i norr. Erik, du får inte röka här. Du kan tända el på papperslockarna. Är det någon här som vill jobba på gummifabriken i Gislaved? Var ligger Gislaved? Vad gör de där? De tillverkar däck, skor och galoscher och en massa annat. Gislaved ligger inte så långt härifrån. Följ med. Har det hänt något? Det har inträffat en olycka. En man har fastnat med armen i maskin. Jag ska ringa till hans fru. Jag har en ny arbetare med mig. Var är Fritjof? Han sitter på sitt kontor. God dag, herr Fritjof. Här kommer en som söker arbete. Be om stiga in. Lycka till. Jaha, vad kan du? Jag har just muckat från I-12. Vill du jobba med gummistövlar? Jag kan försöka. Välkommen in till gummifabriken. Här har du stämpelklockan.
är det för folk? Gummifabriken behöver arbetskraft så vi tar in folk från andra länder. Du ska jobba på andra våningen på skoavdelningen. Hej. Mår du inte bra? Usch, vad tråkigt det är. Jag skulle ju åka hiss med Nisse. Näkade mig och han var på uselt humör och han kallade mig fula namn. Kom så tar vi trappan istället. Förresten, Erik heter jag. Jag heter Anna. Tack för att du följde med mig. Hade jag tagit hissen hade jag nog blivit sparkad och spottad på. Så farligt kan det väl inte vara? Han har gjort det förut. Hur kan man vara så ond mot en så vacker och trevlig kvinna? Jag och några till ska gå ut ikväll. Vi ska på ett café i stan. Det har till och med tv. Vill du följa med? Ja tack. Det ska bli trevligt. Se poika perkele pisti kädessä tuonne prässiin. Nyt mä oon siivonut suurimman osan. On vaara hent med dig. Vem perkele är du? Jag är nyanställd. Börjar idag. Jaha, det var kortslutning pressarna och rätt började springa. Nu har jag sterat det mest. Hur har din första dag varit? Jag träffade en finsk arbetare som svor åt mig. Oh. Oj, oj, oj. Glöm inte kaféet ikväll. Nej då, jag kommer. Hejsan, vad kul att du kunde komma. Hej Erik, hur var din första arbetsdag? Ja, ni har redan sett. Jag vid hissen tidigare idag. Idag bjuder jag på kaffe. Tjena, hur går det med din sportaffär? Bra tack, OS-medaljören köpte skor av mig idag. Vad får du lov att vara? Kaffe. Jag ska betala till alla. En slät kopp kaffe, tack. Kaffe med två sockerbitar. En kaffe och en bulle. Jag kommer alldeles strax. Här var ju trevligt. Jag hoppas att de där snygga killarna från celluliden kommer. Ja, nu hoppas jag att Gis vinner så man slipper höra tjatet på måndag. Förlåt mig. Nu spillde jag kaffe på dig. Ingen fara. Det är lätt hänt. Låt mig tvätta och stryka din skjorta. Den blir som nu.